inför fredag så känns det spänt. Känns väldigt spänt eftersom att jag ska försöka att visa en helt annan sida av vem Sakib är. Och inte bara vara den entertainer som jag har utgett mig för att vara. Vem är du då? Väldigt mycket. Det är jag. Och vad är du mest nervös över inför fredag? Hur det kommer gå hem. Den här andra sidan av Sakib. Jag hoppas inte att folk har bottnat till att jag bara är en sorts karaktär. Utan jag är en karaktär med många egenskaper. Liksom. Så jag får bara hoppas att det funkar. Helt enkelt. Annars så är det bara att köra på ändå. Det är jag liksom. Trodde du att du skulle gå så här långt? Nej. Nej, det kan jag direkt svara faktiskt. Det trodde jag inte. Inte idag. Jag trodde inte att jag hade den sortens karaktär. När jag sökte i Malmö. Som skulle gå hem i ett format som Idol, faktiskt. Så det är jättekul att det har funkat. Att det är så pass varierat och öppet program. Som jag inte trodde att det var. Och vad vill du hälsa tittarna? Till tittarna så vill jag hälsa att även om jag kanske blir lite så här deep, kanske för vissa tråkig, så kommer vi ändå ha väldigt, väldigt kul tillsammans om jag får lov att komma vidare. Och om inte, så har resan ändå bara börjat nu. Den kommer fortsätta. Tack!